Om du har börjat intressera dig för blockkedjan och decentraliserade appar så har du säkert stött på termen Web3 eller Web3.0. Men vad betyder det? Stanna kvar så ska jag förklara det. Hej och välkommen till Krypto på svenska. Idag ska vi alltså prata om Web3. För att förstå sig på Web3 måste man först förstå sig på Web1 och Web2. Web1.0. När internet var i sin kommersiella begynnelse så var det inte mycket man kunde göra på webben, mer än att surfa runt och läsa innehåll på olika hemsidor. Man kunde inte interagera med hemsidorna utan sidorna var statiska. Det var webb 1.0, den statiska webben. Webb 2.0. Ni kanske kommer ihåg Aftonbladets chatt som lanserades 1995. I mitten av 90-talet började chatta dyka upp och det blev början på vad som skulle bli webb 2, den interaktiva webben. Nu kunde du inte bara läsa statiskt innehåll utan du kunde också interagera med sidorna. Du kunde till och med börja chatta, sedan dök bloggar upp och idag så bidrar de flesta till webb 2 många gånger varje dag genom att ladda upp en bild eller skriva en kommentar på Instagram eller andra sociala medietjänster. Webb 2 kallas den sociala webben eller den deltagande webben. Problemet med webb 2 är att det mesta av datan ägs av någon annan och det är du som är produkten. Det här är något som uppmärksammas på sistone genom skandaler som Cambridge Analytica där Facebook sålde massvis med data till ett företag som använde det för att få folk som var osäkra på hur de skulle rösta i amerikanska valet att rösta på Trump. Facebooks aktie dök 26% och förlorade $230 miljoner i värde här om veckan medan konkurrerande kryptovalutor gick motsatt riktning. Är det här början på övergången till Web 3? Web 3.0. Ägandet av data i Web 2 är problemet Web 3 har kommit för att lösa. Web 3 kan också kallas den decentraliserade webben där du tar tillbaka ägandet av pengar, privat data, hosting, 5G, ja, you name it. Jag har redan gått in på det lite i mina tidigare videos, men med Web 3 kan du till exempel vara din egen bank så du kan ta hand om dina egna pengar med en digital plånbok. Du kan förränta dina valutor genom staking, låna eller låna ut pengar via olika utlåningsprotokoll. Du kan vara din egen aktiebörs genom att bistå med likviditet till handelsplattformar för valutor och företag. Du kan vara din egen mobiloperatör genom att vara en mobilnod med Nodal eller Helium. Listan kan göras väldigt lång, men jag tror du börjar förstå konceptet. Istället för att ett stort företag tar hand om din data, dina pengar eller din mobilmass kan du vara med och göra det och därmed spara stora pengar och återfå en frihet som under lång tid tagits ifrån oss. Storbankerna gjorde 50 miljarder i vinst på 6 månader under 2021, eller 10 000 kronor per år och person i Sverige. Trots att skattebetalarna räddade bankerna efter finanskrisen 2008. Men när nästa kris kommer så finns ett alternativ på plats. Alternativet heter Web 3 och den decentraliserade webben. Men med den decentraliserade webben kommer väldigt mycket ansvar för dig som individ. Därför tror jag att det kommer att krävas bättre lösningar än det som finns idag innan den stora anpassningen kommer komma. Det var allting för Web 3 idag. Jag vill tacka så mycket för att du kollade hela vägen till slutet. Gilla gärna, prenumerera och kommentera på videon om du gillade vad du såg. Tack så mycket för mig och ha det fint.